allihopa, välkommen till Rågo. Men det är Tobias här. Idag så ska vi göra någonting riktigt kul. Någonting som vi brukar göra väldigt mycket på engelska men aldrig har gjort på svenska. Och vad är det, Melanie? Vi ska gå och göra en restaurant review. Och idag är vi här på Kvass, bar och råkök här i Eskilstuna. Så vi ska gå och testa deras mat och ja, se vad vi tycker. Ja, så vi har först beställt fermenterad soda. Vad var det här för? Det här var åh gud, fläder. Det är det, absolut. Fermenterad soda är naturligt kolsyrad och det är lite som kombucha. Mm. Så det gjort på ingefära var det. Ja, spännande. Skål. Skål. Riktigt gott. Verkligen. Här blir det festligt. Så det här är också fermenterad soda med björk och rödbeta. Ska testa den. Riktigt härligt kolsyra, det sprakar i hela munnen. Man känner verkligen rödbetan och sen känner man också, ja, det är en god, jättegod smak verkligen. Så vi beställde en tropisk smoothie också och i den här är banan, mynta, jordgubb och mango. Superkul att pröva. Ganska kallt, verkar vara frysta bär. Väldigt härlig, tropisk. Den kommer myntan efter hand också. Väldigt intressant när den kommer som överraskelse bakpå. Riktigt god och ingen smak tar över varandra utan du känner jordgubben, du känner mango. Du känner allt som är i här. Supersmarrig. Jag älskar när den är så här kall. Mm. Det är som att det är sorbet eller någonting. Ja, verkligen. Underbart. Det är riktigt kul att testa den här maten här, för annars oftast här i Sverige så det finns såna här hälsosamma ställen nästan mestadels som i Stockholm och andra större städer, så det är riktigt kul att de har ett sånt här koncept i Eskilstuna. Mm. Ja, jag gillar att de inte har så mycket nötter här i sådana recept, utan de använder mest frön och sånt. Och det är ju jättebra för många raw food restauranger och veganska restauranger använder mycket just mycket nötter. Så här har vi fått in de här regnbågsrullarna. Och på då är det någon misodressing och någon lite som balsamvinäger och sen till det är ja, kimchi tror jag det är, och avokado. Men fyll med morötter och rödlök och heter groddar och gurka. Väldigt gott, väldigt mycket krisp i. Sen tror jag också den här rödkålen, den har mjukat upp den på något sätt. Så den är marinerad eller någonting, så är den lite mjukare. Så det är väldigt, väldigt gott. Lite råpizza. Ja, då ska vi pröva den här råa pizzan och det ser ut att vara någon alfalfagroddar och marinerad rödlök, avokado och någon rödkålssallad till det. Det ska bli väldigt spännande att pröva den här pizzan. Ta en liten bit på den här. Så där ska jag lägga på lite lök. Se. Riktigt smarrigt, jag gillar avokadon tillsammans med den marinerade rödlöken och en bra kombination tillsammans med groddarna, så det är väldigt smarrigt. Själva botten, jag vet inte, jag är inte så mycket för raw food pizzor och sådana saker, men den är helt okej den här botten och ja, det är ganska gott och lite oljigt för min smak kanske, men det är olika vilken smak man har, så jag äter inte så mycket olja.
Intresse den här råa grönsakspastan. Så det är marinerad svamp i botten också. Och sen är det oliver, groddar och massa annat smaskens på. Och det här tror jag är gurknudlar. Spännande. Och här ser vi den här marinerade svampen då. Gud, svårt. Ska man ta lite av varje. Lite gurk. Spaghetti, lite rödbetsspaghetti. Så en rejäl tunga. Mycket saftigt, mycket krispigt. Den marinerade svampen är väldigt god. Väldigt så tuggig, man kan tugga på den och lite seg. Och så champinjoner tror jag, de har marinerat. Så riktigt gott. Ja, då ska jag pröva kantarellpiroger och ni ser vilket vackert smörgåsbord av läckerheter som finns här. Lite olika syltade grönsaker, syrade grönsaker, vi har morötter, vi har surkål tror jag, och rödkål, röda vinbär, vi har saltgurka och det ser verkligen spännande ut sådana här piroger. Jag ska ta och skära en liten bit. Jag älskar just när man äter med ögat, alltså vilka fina kreationer folk gör. Ser ut så här inuti. Det var någon typ av surkål eller något sånt i kantareller då. Jag ska ta lite saltgurka på det. Riktigt gott, väldigt krämigt. Själva pirogen påminner om det man skulle kunna kalla dumplings, tror jag. Jag har aldrig ätit dumplings, men det här jag föreställer mig som dumplings smakar. Fyllningen är väldigt god och bra kombination, och så blir det som väldigt som sagt krämigt när det är kantarell. Så det var riktigt, riktigt gott. Super, super smarrigt. Så här har vi en quinoa bowl och det är, ser ut som det är svarvad gurka, groddar och sån här rödkålsgrejen, och sen kommer en risrulle och sen det är tofu och sen morötter här och sen en dressing och såklart quinoa. Så ska vi testa. Ta lite, oj oj oj, här var det långt. Vilka härliga snurrar. Lite groddar, lite morot, såklart lite quinoa. Let's dig in. Vänta. Riktigt fräscht med just den här krispiga gurkan till, och så var det, jag tror det var några fänkålsfrön på moroten, så det var väldigt gott. Och sen quinoan är väldigt luftig och fin, som jag just gillar den. Så det är helt underbart. Väldigt gott. Så det här var riktigt gott. Jag är stor fan av quinoa som många vet kanske. Så jag älskar min quinoa. Den här var kokt till perfektion. Namn. Klart är vi fortfarande hungriga, så att vi är alltid hungriga. Vi ställer lite mer än risrulle var. Den här var sjukt goda. Ruggigt goda. Det är nog nästan en av mina favoriter. Jag älskar risrullar. Det rasar allting här, men huvudsaken är att man får in det i munnen sen. Fantastiskt. Sådär, då är vi tillbaka från Kvass Råbar.
Ja, och nu har vi sett allt vi åt och ja, och nu tänkte vi säga vad vi tyckte om stället. Jag tycker atmosfären där är väldigt härlig och jag tycker upplägget på maten är ju helt fantastisk. Jag måste hålla med dig där. Otroligt, otroligt fint upplägg och härlig atmosfär och riktigt trevlig personal och de kan fixa saker på ett bra sätt. Som sagt, jag är allergisk mot nötter och mandel och de kunde fixa alla rätterna utan nötter och mandel och vi kunde säga att vi inte ville ha salt eller olja och sånt i maten eller reducerat av det. Mm, så det är väldigt bra och sen gillar att de har musik och det är väldigt så här härlig, ja, härlig atmosfär och de har levande ljus på borden. Och maten också, det är ju väldigt, alltså de har inte jättemycket på menyn men de har ju alltid en ny sak till lunch. Och man kan också, om man skriver in innan så kan man säkert ha, om man har vissa önskemål så får man säkert det. Men absolut. Annars, de har några rätter och även mycket olika drinkar som ni ser såg och ja, jag tycker det är väldigt god mat. Jag tycker det är väldigt bra också, ett väldigt bra koncept för att nu för tiden så slängs det allt för mycket saker, mat och sånt på alla ställen. Så att de börjar med att ge en portion och sen så brukar de säga att vill ha mer så får du säga till istället för att de får ge en stor, stor portion och sen så lämnar folk. Utan ja. Det är bara att fråga efter mer sen om du vill ha mer och fortfarande är hungrig. Så att det är ett otroligt bra koncept också. Mm. Så var inte rädd att fråga utan det är också, jag tycker det är jättebra att de har det och så de har, och sen gillar jag också att de har mycket olika, de gör mycket själv också, så de gör mycket sina dricka som vi drack, sina soda, som var som kombucha, det gör de också själv. Och ja, det är en väldigt härlig, det är så härligt att få någonting som är mer hemlagat, att det inte bara kommer från ett företag. Jag håller definitivt med. Vad skulle du säga, vad var din favorit på menyn på det vi hade? Jag gillar ju risrullarna, de är jättegoda just med den där marinerade, eller inte marinerade, men just den här kålen som är, jag känns lite sött och lite så här, ja, den är väldigt god. Så jag gillar krispet också i just risrullarna, så de är en av mina favoriter där. Och sen gillade jag även den här, för jag älskar ju quinoa, så quinoa, och sen just de här sodan och smoothien. Ja, tycker jag nog att de var väldigt goda, de här pirogerna var väldigt goda. God smak och väldigt intressant konsistens. Jag har aldrig ätit surdegspiroger tidigare och väldigt härligt och väldigt bra med just med kantareller. Sen när det låg vinbär där bredvid och man knastrade i sig vinbärna tillsammans med vinbär. Det var en jättegod kombination, så det var nog en av mina favoriter. Sen givetvis risrullarna, de älskar mig, och som du säger också, smoothien där var väldigt, väldigt god. Och deras egna soda som de hade gjort av sodakultur. Jag vet inte riktigt hur det fungerar eller hur de gör den, men det var också väldigt, väldigt god. Och just att det hade väldigt bra sparkle, det gillar jag jättemycket. Just det, fermenterade drycker är så goda tycker jag i alla fall. Ja, så det var väl vad vi tyckte om maten och så. Rekommendera er att gå ner på Kvass Råbar och Kök och testa och se vilken som är favorit. Har ni varit där och kommentera nedanför vilken er favoriträtt är, vad gillar ni med stället? Glöm inte, gillar ni den här videon, tryck på like. Ja, och kom ihåg att prenumerera på Rågo. Om du inte redan gör det. Och har du något tips? Vad vill du att vi går på restauranger och besöker? Har du något jättebra tips som du tänker att det där måste ni gå och besöka och göra en recension på? Kommentera nedanför. Med det sagt, ha en fantastisk kväll. See you.